Hej på er! Hoppas allt är superbra. Nu är vi äntligen inne i vecka 26 i graviditeten. Eller det har gått 25 veckor och, nu ska vi se, 25 veckor plus en dag. Så att vi är inne i vecka 26. Jag hade väldigt svårt med det här. Jag fattar liksom inte varför folk som var gravida pratade i veckor och inte i månader. För det sa inte mig någonting. Men ja, det har tydligen blivit så för mig också. 103 dagar kvar av graviditeten. Snart är vi nere på tvåsiffrigt. Den dagen det står 99 här alltså. 63,2% av graviditeten har passerat. Och det står att barnet är cirka 31 cm mellan huvud och fot. Barnet kan andas in och ut och träna sig genom att fylla lungorna med fostervatten. Ögonen är färdigbildade. Och på mamman står det att magen växer rejält och en del kvinnor får hudbristningar. Jag har inte fått några hudbristningar än på magen. Förmodligen så kommer jag få det för att jag är väldigt känslig mot hormoner i huden, tror jag. Eller att hormonerna påverkar min hud ganska så mycket. För det har jag gjort när jag var i puberteten och sådär. Och när jag fick reda på att jag var gravid, alltså när det hade gått typ så här 5, 6, 7 veckor. Brösten hade inte växt någonting. Men jag fick massor av bristningar på liksom hela undersidan av bröstet. Redan innan de hade växt. Och efter det så började de växa. Så att jag vet att det har väldigt mycket med hormoner. Och att krämer och oljor inte hjälper så mycket. Är man väldigt torr i huden så kan det ju hjälpa om det kliar och sådär. Så att jag smörjer in magen med olja och så här för att det har börjat klia liksom runt naveln. Jag har inte fått några bristningar än, men de kommer nog förmodligen. Och jag ska säga att jag bryr mig inte alls överhuvudtaget om det. Innan jag blev gravid så tänkte jag bara, alltså nej, jag vill inte gå upp jättemycket vikt, jag vill inte få bristningar, jag vill inte liksom typ förstöra min kropp. Men nu när jag är gravid och vet att ett barn är på väg och jag känner att det sparkar jättemycket i magen, så är det liksom ingenting man bryr sig om längre. Jag bryr mig inte alls faktiskt, just nu i alla fall, om bristningar. Sen får vi väl se när hela magen är full. Men i alla fall, jag ska säga till er att idag är jag väldigt låg på energi. Jag mår inte så bra idag. Vi har haft valborgsfirande här i helgen, i söndags, och vi la oss vid 4 på natten och vi hade massa folk här och sov inte så länge och jag är fortfarande förkyld och trött, ont i huvudet, om jag får klaga. Och dessutom så har jag fått väldigt ont här uppe i övre delen av magen. Typ här uppe, precis liksom under brösten på höger sida. Och det har varit så i alla fall de senaste 5 dagarna eller någonting. Jag minns inte att jag hade det i min senaste gravidvideo. Kanske. Men det blir liksom inte bättre. Det känns som att det är en muskel som en sträckning i en muskel typ. Jag vet inte, jag kan inte förklara riktigt. Men det blir bättre ena dagen, det blir sämre en annan dag. Jag vet inte vad det här beror på. Det började med att jag fick jätteont på mitten, här någonstans. Och nu är det bara på höger sidan och liksom strålar ut över undersidan så här. Och det känns som att det är typ utanpåliggande. Eller att det är mellan rebenen, eller jag vet inte, 17. När vi firade Valborg, när vi hade stått ute i typ så här en timme, så kände jag bara så här, shit vad ont det gör. Jag fick liksom huka ihop mig typ och ställa mig så här ett tag. Jag vet inte vad det här beror på. Jag är ju en Google-expert. Och allt som kom fram som jag har googlat på säger havandeskapsförgiftning. Jag vet inte egentligen riktigt vad det här är. Men jag har hittat en på 1177.se, så står det att havandeskapsförgiftning beror på att du blir överkänslig mot partiklar från fostret och moderkakan. Att man är tydligen allergisk mot fostret, eller? Eller barnet, eller? Jag vet inte. Och då har jag ju såklart googlat vidare på det här och kollat andra symptom. Och andra symptom kunde till exempel vara att man svullnade väldigt mycket, gick upp snabbt i vikt med vätska och sådär. Och det har jag inte gjort. Men jag hittade ett annat symptom som jag kanske inte riktigt 100% har fattat att, eller jag har trott att det kanske har med graviditeten att göra, men jag har inte vetat att det har varit med graviditeten att göra. Jag vet fortfarande inte om det är det. Men väldigt långt tillbaks, i alla fall några månader, så har jag haft väldigt så här känsliga ögon, eller känslig hjärna. Det känns inte som att min hjärna liksom kan ta in all information.
Värst är det när jag tittar på TV och det händer för mycket. Då måste jag bara så här spänna typ ögonen och typ hålla i min panna så här. Jätteskumt. Och när jag kör bil, när Oskar kör och jag tittar ut och ser för mycket saker som åker förbi, så ibland behöver jag bara liksom dra över en huvud över huvudet och bara blunda. Det blir liksom för mycket för hjärnan och för ögonen, och jag är ganska så här ljuskänslig typ. När vi var i La Palma på semester så var vi, det är liksom en vulkanö. Vägarna gick så här. Och jag är inte den som blir åksjuk. Jag kan aldrig minnas att jag har liksom blivit så åksjuk att jag har spytt. Kanske när jag var liten, men jag, ingenting som ens minns. Då i La Palma så blev det så här för mig att jag bara, alltså jag klarar inte av det här mer. Jag fick typ, jag försökte blunda, men då började jag ju typ må illa för att jag blundade. Men jag liksom försökte kolla på vägen och till slut gick det bara inte. Jag fick lov att stanna bilen och spy. Och det har hänt en gång tidigare, också då när vi körde bil. Och inte alls för att jag mådde illa över liksom bilåkningen. Så att, jag vet inte. Ni som... Vad tror ni? Alltså, vad kan det bero på? Är det vanligt att man har ont här uppe i magen? Att man är så här känslig i hjärnan eller i ögonen eller vad man ska säga? Jag har ingen aning. Jag vet inte om jag ska ta och kanske ringa in till sjukvårdsupplysningen eller så. Vad tror ni? Vad kan det vara? Är det här vanligt? Är det någonting med magmusklerna som delar sig? Eller... Ja. Ni får jättegärna berätta om ni har varit med om samma sak. Om det är vanligt att ha den här hjärnan som inte liksom riktigt orkar med. Det var väl bara det jag ville få ur mig idag och fråga er om. För att ni är alltid så himla... Till så himla bra hjälp. I min förra video, i min GKs video där jag shoppade så jäkla mycket prylar. Så frågar jag er så här, vad behöver jag handla mer? Och ni kommer så himla bra tips. Så att jag och Oskar ska förmodligen in och shoppa en sväng sen. Lite mer grejer som vi behöver. Typ en nässug. Det var det som folk mest tipsade om att vi skulle köpa. En nässug. Och modersmjölk. Ersättning. Ja. Det var nog det tror jag. Som jag kanske liksom inte har tänkt på. Som bara, det ska jag köpa. Men idag så ska jag och Oskar testa barnmat. För att som jag har sagt tidigare. Det händer liksom inte så mycket under min graviditet. Jag mår väldigt bra. Jag har inte så mycket problem att prata om. Eller saker som händer. Jag går bara runt här och liksom är tjock om magen. Det är väl i princip så. Så att jag har varit och köpt barnmat. Jag är väldigt känslig för så här blandade geggor typ. Så det ska bli väldigt spännande att se. Oskar är ute och tar hand om djuren lite grann och fixar lite på gården. Jo, vi har jobbat hela förmiddagen nu. Och jag har velat gått och lagt mig och sovit sen jag gick upp i morse. Jag har verkligen ingen energi idag, men det är så himla fint väder ute. Så vem vet, vi kanske tar en liten promenad eller lägger oss på gräsmattan och bara ligger där hela dagen, typ. Jag vet inte. Vi får helt enkelt se. Jag vet inte vad jag ska säga nu. Hej på er, hoppas allting är jättebra. Vi har redan sagt så. Ja. Jag har ögonbajs där. Vart då? Nu är jag Oskar här. Ja. Och du var ju faktiskt med när jag köpte den här barnmaten. Mm. Men om jag känner dig rätt så kommer inte du ihåg någonting om vad det var. Nej. Nej. Men vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 sån här burkmat och en smoothie. Mm. Så jag tänkte att vi kommer smaka på de här. Och så ska du få gissa vad du tror att det är för någonting. Ska inte du smaka? Jo, jag ska få smaka. Ja, ja. Ja, okay. Du ska få gissa, för jag har ju satt lappar på så jag vet ju vad det är för någonting. Mm. Men du får gissa med vad det är för någonting. Och så ska vi se om det är gott eller äckligt överhuvudtaget. Eller om det är gott att gå och äta. Ja. Ja. Jag känner lite så här att jag vill inte ge barnet någonting som man själv tycker är jätteäckligt. Mm. Eller vad känner du? Nej. Skitsamma. Näring. Nej. Ja. Vi ska ha is och mat på er. Ja, okej. Okay. Då spelar jag ingen roll då. Nej, jag tror inte det. Smaklökar är så välutvecklade heller. Tror du inte? Nej. Nej. Vi börjar med nummer ett. Den här. Mm. Du kan börja med att
Ska jag lukta på den? Ja. Fy fan. Jag tycker det luktar ganska gott. Nej, det luktar nej. Nej. Det luktar typ sån här burk ravioli eller någonting. Det här ser ut som verkligen bebisterie. Ja, det gjorde det. Ja, det rätt till det. Vad mycket du tog. Okej. Okay. Ja. 1, 2, 3. Ska man värma den här? Jag vet inte. Jag skulle ha mer salt. Tillagning. Värm. Man ska värma den här egentligen. Ja. Ja. Vad tror du att det är för någonting? Jag tror att det är potatis och... Potatis och... Kött kanske. Det är ganska svårt. Jag vet inte ens vad den här maträtten innehåller. Men den heter farmors kalops. Jaha. Potatis och kött är på bilden. Ja. Ja. Vi ser. Bra jobbat. Ja. Nästa. Dun, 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 dun. Nej. Nej. Mm, den luktar också ravioli. Jag gillar ravioli. Jag tycker inte om ravioli. Ravioli-loli. Ravioli-loli. Nej, jag ska inte ha så mycket. Alltså, jag tänkte du tar världens slev. Jag är hungrig. Mm. Det här var god. Tycker jag. Förutom... Den smakar som risig frukt lite grann. Fast... Nej, risig frukt. Med lite köttfärspås smak. Lite mer salt och peppar. Då hade den varit god. Om den hade varit varm. Mm. Vad tror du? Ja, ja, bättre. Vad tror du att det är för någonting? Köttfärspås spaghetti. Typ. Mm. Lasagne. Den här... Som ser mest äcklig ut av de allihopa. Det här ser ju ut som... Det ser ut som... Vuxen bajs. Ser din bajs ut så här? Nej, fy fan. Jag kände ju på en gång vad det är för någonting. Produkten? Ja. Vad är det då? Jag tycker inte om det. Vad är det då? Fikon. Eller dadlor eller... Alltså konsistensen. Färgen. Ja, tyckte han var rätt hyfsad faktiskt. Ta en till då. Nej. Vad tror du det är? Jag tror det är dadlor. Fel. Eller vad säger jag? Fikon. Nej. Får jag gissa mer? Mm, en gång till. Jag har ingen gissning. Katrin Blomån. Och fy. Det är så... Mm, den luktar också ravioli. Nej, det... Den här såg så jäkligt äcklig ut. Alltså bara synen av den här gör att man typ... Jag tycker det luktar. Jag vet inte. Det smakar typ kall potatis. Kall kokt potatis. Pappersmassa och hundmat. Har du smakat på det någon gång? Hundmat? Mm, ja, när jag var liten. Potatis med potatis i. Potatis med potatismos. Mm. Slottsgryta. Jaha. Lina paista och brauna. Jaha. Solgryde. Nej, det var fan norska eller någonting det. Vad är det då? Det står ju slottsgryta med potatis. Fast på andra språk. Där står det ju. Det är kött och potatis där med. Nummer 5. Mm. Det luktar gott. Det luktar frukt. Det luktar som sorbetglass. Du tycker inte om så blir? Nej. Mm. Den var god. Det skulle jag kunna ta lite till av. Den här kommer vårt barn tycka om. Mm. Det där är ju godis. Det är inte mat. Jo. Kan inte... Du tycker också den var god? Ja, den var väl smak för att kunna gissa vad det var. Mm. Mm. Är det persika? Tror du att det är persika? Mm. Bara persika. Och ananas. Och ananas. Det heter djungeldessert. Banan, ananas, passionsfruktjuice, apelsinjuice. Ja, ah, massa annat skit. Inte persika. Nej. Nej. Oj. Senap. Vad fan har hänt här? Nej. Jag får inte ens höra på. Det måste visa. Åh, för fan. Kolla hur det ser ut. Typ lagt sig som ett
Åh, det är torkat här uppe, det är därför. Åh, fy fan. Men då får vi ta ner i hålet då. Nej, fy fan, vi skrapar av det här översta. Jag smakar lite, ja. Åh, fy fan, lukta ännu mer nu, lukta. Man smeter på läppa. Åh, fy fan, jag spyr typ. Ärtsoppa eller rotmos. Alltså den här var fruktansvärt äcklig. Konsistensen, doften, smaken. Vad sa du, var den god? Nej. Majs och potatis är det bara. Ja. Jag får ju omgående provsmaka alltihopa här innan jag kommer ut. Jag har sparat den som jag tror är godast till sist. Så här har jag tänkt, det här ska mina barn få. Det här är typ ekologisk, smoothie. Och det ser så himla gott ut. Det är bara skitenkelt, bara skruva av korken och bara... Men får du gissa vad det är för frukter då? Jaha. För det är ingen gryta i den här. Det såg ut som Baby Spice. Oj. Det var mycket jag tror. Kom för lätt eller? Äpple, päron. Fruktpuré. Jag säger äpple och päron. En till är det. En till. Äpple, päron, banan. Vad fan, det är bara äpple, päron, banan. Ja, det är det. Det såg jag inte. Gör du inte? Nej. Dum är du då? Det är äpple, päron och banan. Ja. Fan vad bra. Dagens fråga. Jag har tagit en fråga som har med både dig och mig att göra. Ja. Som du är här idag också. Ja. Den är från Filippa Alexander. Vad ser du mest fram emot att bli mamma? Och vad tror du att Oscar ser mest fram emot att bli pappa? Jag tycker att det är så jäkla svårt. Alla bara, gud, vad ser du mest fram emot? Och jag bara, jag tror inte ens att jag har typ ställt in mig riktigt på än att vi ska typ ha barn. Nej, så det är så jäkla svårt. Så att jag tror att, men det jag ser mest fram emot är bara typ att ligga och typ mysa med den till en början med och bara så här se den bli större och hur mycket den är lik oss och alltså bara sådana där saker än så länge. Alltså du vet så här, kommer den vara lik oss? Hur kommer dens personlighet att bli? Kommer den... Jag ser fram emot att... Jag vet inte. Det är så himla svårt att säga tycker jag. Men jag ser fram emot liksom bara att träffa den typ. Se vad det är för typ. Ja. Det kan nog bli vad som helst. Du då? Ja. Jag tror jag ser fram emot mest när den börjar att bli lite större. Ja. Springer ut och pratar och grejer och så kan man vara ut och bus med en och... Ja. Det är nog skillnaden. Att vi ser fram emot så första tiden och bara gos, gos och så här. Att mamman kanske har mer så här connection med ungen när den är jätteliten. Ja, jag ser lyst på det faktiskt. Och att du kommer ha det mer när den blir hyperaktiv. Ja, när man börjar bli nyfiken och frågor och man får lära en massa grejer. Och... Ja. Det tycker jag ska bli roligt. Då får vi känna oss smarta. Ja. Någon gång ska vi vara det, ja. Alltså när jag var liten, jag tyckte typ att min pappa var den smartaste i världen. Jag trodde ju att mina föräldrar hade gått en sån här kurs så att man lärde sig allt. För att han hade svar på allt som jag frågade. Jag tyckte att han var så himla smart. Alltså du ställde inte så smarta frågor då? Nej. Jag frågade typ, hur långt är det att gå till sommarstugan för en elefant? Och hur långt är det att gå till sommarstugan för en myra? Och då sa pappa, det är lika långt. Och jag kunde inte förstå hur det kunde vara lika långt. När den ena var så stor och den andra var så liten. Ja, konstigt är det. Ja. Det ser du fram emot. Att få svara på dens frågor. Ja. Ja, men... Mest att liksom få lära om en massa grejer. Ja. Liksom se... Den börjar bli nyfiken på nya saker och det ska liksom härjas och doldes med allt, vet du, det tycker jag. Tänk när den ska lära sig cykla. Ja, oj, oh, vilket projekt. Och när den ska
Lära sig övningsköra. Nej, nu ska vi inte gå. För de är jävla liten ett tag, tycker jag. Men jag tror att den roligaste perioden kommer vara när den börjar prata. Ja, säger massa dumheter. Och när den typ... Här mamma och pappa. Ja, den kommer typ... Vi är ju ganska dåliga, vi svär ju ganska mycket. Vi svär rätt så jävla mycket. Ett ord som jag och du också ofta använder i meningar är ju fan. Mm, fy fan. Nej, det var fan norska eller någonting. Vad fan har hänt här? Nej, fy fan. Åh, fy fan. Åh, fy fan. Fy fan. Fy fan, vi skrapar av det här översta. Åh, fy fan, det luktar ännu mer nu. Vad fan, det är fan. Fan, ja, rätt så jävla mycket. Tänk om ungens första ord blir fan. Ja. Det måste vi ändra på. Ja, det var allt för idag. Och ni får jättegärna, för jag har ingen idé eller någon plan för vad jag ska göra i nästa vecka. Så om ni vill att jag ska göra en video tillsammans med Oskar, så får ni se till. Oskar bara nej. Om ni till exempel vill att vi ska svara på era frågor eller någonting. Ni får se till helt enkelt det med tips och ja, vad det nu kan vara. Mm. Ja. Mm. Tack för att ni tittade. Hejdå. Hejdå. Tyckte det blev bra.